Ja, varför jag går på Rytmens är för att sedan jag var liten, när jag var 11 år, så har jag sett musik som en slags karriär i min framtid. Att jag trivs bra på Rytmus är för att alltså, det är så individuellt och personligt. Oftast på olika ställen så är musik en sak, men på Rytmus är liksom musik flera saker. Att man, folk tycker olika och man kan träffas och man kan lära sig mycket liksom, om musik, olika musiksmaker och hur man sjunger och hur man spelar och allt möjligt. Det är så varierat. Stämningen här på skolan är helt fantastisk. Eleverna går runt och sjunger på dagarna. De går ner och repar på raster efter skolan och det är jättekul. Jag tror att varför jag valde Rytmus var för att jag ville träffa fler människor som hade samma intresse som mig.